kalla Robert. Hallå där! Nej. Välkommen ska vara till mukbang med motstånd. Vi ska alltså göra en norrländsk mukbang. För vi är alltså i Piteå nu där Ludvig bor. Vi har köpt lite grejer som finns här uppe i Norrland, eller hur? Ja, precis. Men vad är motståndet? Att vi åt en pizza för en halvtimme sedan. Och så kom vi på att helvete, vi måste göra en video. Så det gör vi nu! Vad fan ska vi börja med då? Vi börjar med det här. Pitesnacks med X. Är det med X? Och det ser ut pite snacks. Det här ser ut som typ någon falukorv. Nu har inte jag ätit det här faktiskt. Vad är det i det här? Gris, nöt och hästkött. Häst? Ja, men det är väl lagligt. Alltså den här, vi åt den, vad hette den här? Skriet från vildmarken hette den pizzan. Det var den mest rejäla pizza jag ätit någonsin. Sitter de ihop som prinskorvar? Ät hela den. Inte hela. Jo. Skärte, det är mukbang, då ska man äta mycket. Och det rökt. Har den rökt braj? Smoke weed every day. Har det gått bajs genom det här alltså? Det har det gjort genom dig också. Men jag klagar inte på dig. Har det gått var det? Det var mest ospeciella korv någonsin typ. Den har tuggmotstånd. Ja, det har den. Och det är den här jäkla tarmen tror jag. Hallå där! Drog du in hela i munnen? Mm-hmm. Men lugna dig! Men det var väl gott? Ja! Det var lite tråkigt. Gott till ölen. Har vi han där? Har du bira på detta. Det här är öl. Det här är lokal öl. Jag tycker så att det här är en kall öl. Ska det vara två L i kall öl? Knäcker vi bärsen. Fan, det här kommer vi bli jättemätta på. Ja, det kommer vi. Det insåg jag först nu. Men vi kommer bli mätta på allting här. Ja, men jag insåg att det här skulle vara lite skönt att vaska. Ja, nej, men drick nu. Jag är törstig. Nu får jag. Ge mig. Du kommer inte tycka den där är god. Men det är bra öl. Va? Ja. Men du tycker ju om så här pissljusa. Vänta. Det här måste du testa. Så, och men, så inte en till. Jo, och så dricker du precis nu. Klara färdig. Och så drick du missar. Jag gott öl. Men det var det verkligen. Vad är det? Jo. Är du seriös? Ja. Kan det här göra hela min kväll? Det var väldigt gott öl. Åh gud. Det var väldigt gott. Alltså mer öl nu får jag här. Nej, vi har bara börjat ett öl. Alltså Ludvig. Ja, alltså jag vill bara säga, du är en jättebra kompis. Vill du ha en till sån här? Nej, det är jättebra. Det här dock var väldigt... Men den kan du få sitta och smutta på. Så vi det samtidigt. Smurf, du skyldig mig en öl! Och så här 15-åringar som har snott i sina föräldrars barskåp. Nej, men nu får vi fortsätta här. Det är, alltså, det är mycket kvar. Osten, ska jag äta en egen ost nu? Det här är ju bland den bästa ost som finns. Västerbottenost. Jag vet inte hur det smakar riktigt. Vet du inte det? Men det här finns ju överallt. Jag har ätit det med lax till. Gillar du stark ost? Ja. Älskar ost. Men ost är min grej. Du, då vill jag välkomna dig. Helvete. Då vill jag välkomna dig till paradiset. Jag är jättelock också för öronen. Här. Inte kniven i munnen. Men jag kan inte döda den här. Du. Ät nu. Det här är bland det bästa som finns. Jävla god. Wow. Väldigt bra kombo av gräddighet och styrka. Alltså, och styrka. Varför äter jag mer? För att det är en mukbang. Blir det jobbiga kvar sen alltså. Vi behöver nog mer vätska va? Mer vätska. Orientdressing. Nej. Varför inte då? Det är inte vätska. Det är blött. Det här är ju en grej som är jättestort här uppe och jag har insett. Orientdressing. Ja, för du vet ju inte vad det är innan. Aldrig hört. Nej, inte jag heller. Eller du har berättat att du tycker inte om det. Eller du har sagt någonting om det. Nej, jag har sagt att jag inte förstår det. Vad är det du inte förstår med det? Alltså varför är det stort? Orientdressing. Ja, varför är det så stort här? Vad är orientdressing? Men det är väl typ sån hamburgardressing typ. Vad är grejen? Jag vet inte! Och varför heter det orient? Jag vet inte, det finns gurkar och lök utomlands. Hur ska vi äta det här? Jag har en gaffel. Orientdressing, mukbang. Åh, inte så mycket Ludvig, du är galen. Inte till mig, nej. Men du får ju, jag har ju ätit det. Du vet ju inte om det är äckligt. Jag är jättemätt. Du kommer inte bli så här. Du kommer inte spränga sådär. Nej men alltså, det är ju på bristnings... Varför ska du mata mig alltså? Ja, jo. Jo. Kan vi göra något för att inte vara så hungrig? Eller mätt? Alltså, något dans eller? Sluta drick öl. Kör nu. Vänta. Jag kommer trycka dig i ansiktet på dig. Nej, på du... Nej. Tre. Jo. Vänta, putta in det va? Men det är orientdressing. Tycker du det var så äckligt? Det här handlar om konsistensen och att jag inte ville ha den. Vad fan händer? Vad gör du? Tyckte du var äcklig? Jag ville verkligen inte ha den typen av konsistens i min mun. Man spyr ju inte för det. Jag tycker det här är helt okej gott. Men nu får du plats med massa mer mat. Det där var ju en fördel. Det var ju nog bra. Nu tar vi mer vätska. Det här är en cider, lokal cider. Vad är det här för cider? Hjortronsmak. Just det. Väldigt norrländskt känns som. Ja. Lite barnslig smak tycker jag. Nej, tycker du? Ja. Jag tycker du var lite vuxen. Nej, det tycker jag verkligen inte. Vad vill du ha? Vill du ha palt? Ja, visst. Jag kanske vill para sig om du låter sådär.
Jag känner att jag vill para mig. Jag vill inte ha mer nu alltså. Ska se palt alltså. Det är det man tänker, pitepalt. Det är det liksom. Ja, verkligen. Jag tycker inte palt är jättegott. Du, vi har ju bott i Piteå, eller i Norrland, jag har bott i Småland. Men, och i Småland äter vi kroppkakor. Vad är det då? Det är väl potatisdeg och kött i. Vad är det här då? Vad är det för deg? Potatis och mjöl. Och så är det fläsk i. Du kan ju bara tugga på det där. Jag kommer ihåg när vi kokade palt hemma när vi var små och mamma tvingade mig att äta det. Är det inte gott? Du, nej, och det är trauma. Det gör det inte bättre. Det är en rejäl boll det här alltså. Det är som kamelpung typ. Det är som en jävla rymdvarelse. Hallå nej, då har jag kommit till jorden. Har du några tips på att jag ska åka? Nej, inte till Piteå. Ja, vad fan säger du? Det här är inte gott. Jag fick ju bara potatis. Det är verkligen den tråkigaste maten som finns. För den smakar samma hela tiden. Nej. Jag fattar inte vad grejen är. Nej. Jag vill inte kasta palten. Men det där är ju inte så gott. Vad händer nu? Vad är det nu? Parisare. Jag vet inte riktigt varför det heter parisare. Bra, bra. Berätta, vad är parisare? En jättestor falukorvsskiva. Som en hamburgare fast. Fast en falukorv. Av någon jävla anledning. Det är väldigt gott. Så går säkert. Det här var gott. Ja, det är ju falukorv. Det var inte något speciellt. Det var bara, men varför ska det vara det? För att jag har fått ett eget namn. Jag vill ha en parisare. Men det är en stor falukorvsskiva. Har du något med Daniel Paris att göra? Bloggaren? Mm. Jag tror inte det. Klipp på något. Klipp på någonting bara. Tutto vill ha kom det. Nu har vi en sak kvar. Oj, nu har du en jättestor potatis. Repris på det, tack. Nu har vi det sista kvar här. Som är typ bland det bästa med hela jävla Norrland. Ren. Det här är det ju den? Text på det, tack. Är det ju den? Men det är ju senare och skit i detta. Om jag sväljer en sån där sena så kommer jag spy. Det har hänt mig innan. Hemma hos mormor. Ena biten av skinkan var uppe i munnen. Andra var nere i typ magsäcken. Och så var det sena mellan som bara hängde. Och så drog jag upp den igen. Sjuka jävlar. Ja, men det gick inte. Jag kunde inte svälja. För att det var för mycket i omlopp. Du har något i munnen. Ja, jag trodde jag var ren. Var du ren? Det här var väldigt gott. Parisare, jag är förälskad. Du är? Ja, men det här är allt jag fick. Det är ju rena vansinnet. Inte slå mig med den. Sluta! Det här kommer folk skriva fanfiction om. Nej! Ja, gubben, vill du ha mer igen? Var rätt tack där. Ja, det var det. Får mer ren eller? Det var gott. Det var smarrigt. Vad säger renen, Ludvig? Inte smutsig. Håll på dig själv. Det är som Gollum i Sagan om ringen, han äter en fisk. Ja, det här är ett rent nöje. Jaha, nej men vad tycker du då, sammanfattningsvis? Inte så speciellt. Men du har ju berömt flera saker. Ja, men det var ingen som var så här. Ölen, Pite, ja, snackset, okay. Väster. Öl, ja. Finns i hela Sverige. Men inte det här bryggeriet. Jag tyckte det här var helt okej. Okay. Vad var godast och vad var äckligast då? Äckligast var palten, helt klart. Den förstod jag bara inte, det var väldigt konstig rätt. Ja, men det är jag med dig på. Ja, godast. Ölen är tråkig att säga, men jag säger nog parisaren, vet du. Parisaren, den jag tror det är ölen. Det var inte så här, wow, vilken unik öl. Parisaren hade ändå något, det var så här, båda, alltså. Det är falukorv! Ja, falukorv finns, bröd finns, men jag har inte sett kombinationen. Kommer du göra den? Nej, det kommer jag inte. Ja, men det är kul att du är här, i alla fall. Men vad har jag gjort? Jag gav ett ärligt omdöme. Vad tyckte du själv var så himla gott då? Västerbottenost är fantastiskt gott. Den var väldigt god. Ja, väldigt god. Det här var väldigt gott. Parisare är väldigt gott. Mesig. Ren är väldigt gott. Orientdressing. Alltså, ja, nej. Hej då! Herren på täppan! Jag vinner.